You painted black upon the whitest lies, lies, your lies. Eyes wall. Ja, det är sant. Grymt. Det var inte igår. Åh, vilken mäktig låt. Ja, men tack snälla. Och den här satt du och din polare och skrev på en folkhögskola? Ja, i Skåne. Denna skrev vi andra omgången vi skrev musik tillsammans faktiskt. Det var väldigt mycket glädje i allting som vi gjorde, eller som jag gjorde på den. Då. Inga förväntningar, ingenting liksom. Det är det som är så gött med att vara underdog i, ja, alltså, eller nykomling eller, ja, alltså så. Och det kommer du inte vara länge nu? Ja, eller så cementerar man det. Att man är det? Att man är det. Ja, man är den eviga nykomlingen, ja, underdagen. Men jag tänkte på en annan sak. Jag var ju med, tror det var första inspelningsdagen under Så mycket bättre, ja, på Gotland där. Och det jag slogs av, och sen har du varit gäst hos mig i Nyhetsmorgon också, ja, att det känns som att du är mer eller mindre totalt orädd. Ja, alltså antingen är det, ja det tror jag. Nej, men jag vet inte, är jag nyfiken, om jag vill veta någonting så frågar jag. Och det kanske är lite, man kanske är lite så, man kanske trampar någon, en och annan på tårna, men... Och man kanske kan bli rädd att uppfatta som, du vet, om man ställer en fråga som, ja, är du dum? Alltså att man uppfattas som dum nästan. Men ja, alltså jag tror att, jag tycker, man kan inte fejka ett genuint intresse för någonting. Nej. Alltså det är nog det, jag är nog nyfiken. Och jag är nyfiken till den milda grad att jag kan inte rå för. Jag måste få veta. Ja. Jag vill så gärna, och sen spelar det liksom ingen roll om jag skiter i om folk tycker jag verkar dum. För jag är inte dum. Hänger du med? Det är, jag hänger bara, med. Alltså jag förstår ju också att du hänger med. Jag har börjat säga hänger du med istället för fattar du. För min kompis Martin säger alltid till mig att jag låter så otroligt. Han tycker att jag låter... han blir lite störd när jag säger fattar du? För han är så här, det är klart jag fattar. Tror du jag är dum eller? Ungefär. Mm. Men det handlar inte om att jag ifrågasätter någons intellekt. Utan nej, det är bara... Jag vill bara veta om... Hänger du med? Ja, jag hänger med. Du, jag tänkte på en sak. Du har ju en väldigt spännande uppväxt. Du har en finsk sida och en engelsk sida, skulle jag säga. Ja. Ja. Det är ju rätt coolt, tycker jag. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Mitt ursprung har jag liksom... Det är jag stolt över. Alltså, jag gillar det finska och det engelska. Liksom. Mm. Jag gillar att jag är flerspråkig. Och det har jag fått gratis. Mm. Ja. Kan du inte säga något på finska? Jag tycker det är ett så häftigt språk. Jag kan ju inte säga någonting själv förutom yksikaxikor. Gud, jag tänkte säga någonting skitkul nu. Ja, gör det. Eller skitkul. Jag tänkte säga molonkakka heter. Molonkakka heter. Och det är inte ens sant för jag som kan båda språk så. Men, vad betyder det då? Det säger jag inte. Jo. Nej. Molonkakka heter. Exakt, det kan du säga. Det kan du säga till alla finnar du träffar. Du säger det väldigt bra. Gör det? Säg det igen. Mullonkakka hette. Snygg låt. Ja, fett bra. Men det här jobbet är det bästa som har hänt mig och min flygrädsla. För att det var ju omöjligt att inte komma över flygrädslan. För att jag var ju tvungen att utsätta mig för min rädsla så ofta och så mycket. Vad tänker du då? Jag tänker ju på himlen, eller jag tänker på att vara uppe på flygplan. Jag lyssnar på den helt undantagslöst varenda gång jag flyger. Alltså i starten, precis när det börjar accelerera, ja, så sätter jag på den. Det där var min favoritlåt under den perioden som jag faktiskt var tvungen att börja flyga så otroligt, ja, mycket. Och då,
då råkade det bli den här låten som blev. Hade det varit någon annan låt som var, råkade ha varit min favoritlåt just under den perioden, så hade det blivit någon annan som hade varit den, ja. Min flyglåt. Ja, men det var väl något så här, okej, vilken låt vill jag lyssna på när jag dör? Ja. Om jag ska dö nu, vad är sista låten jag vill höra? Oh, det låter dramatiskt. Ja, men jag är dramatisk. Ja, är du det? Ja, gud, jag är jättedramatisk. Ja. Är inte du det? Ja, jag vet inte. Men gud, jag kan vara så här, ja. Ja, berätta. Nej, men ibland så kan man bråka med någon, så kan man, jag kan vara så här, ja, men typ, ja, men så här, ja, men jätte, ja, men jag kan typ putta undan saker från bord och sånt där. Aha, och resa mig upp och gå iväg. Ja. Men har du snabbt att liksom komma tillbaks igen, eller är du långsint också, eller? Jag är nog inte allt. Jag har också samma vän, Martin, som säger att jag är ohyfsad ibland. Mm. Han säger också att jag är otroligt, att jag absolut inte är långsint. Nej. Ibland brukar jag känna mig som långsint, men jag känner nog en grej väldigt, väldigt intensivt under en kort period. sen så går det över. Men jag tänkte att leva med dig då. Ja, precis. Då får man ju vara beredd på den typen av grejer då. Ja, men säkert. Men så är det väl i alla förhållanden. Ja, alla har vi. Man ska inte gå runt och låtsas som att man inte är knäpp i huvudet. det är en bra devis. Men du, en annan låt som jag vet också har lite, du har lite band till känslomässigt, den här låten. Ja. Vad är det vi hör nu? Nu är det Cat Stevens, Over Young. Mm. En väldigt speciell låt för mig och pappa. Will you carry the words of love? Will you ride a great white bird into heaven? And though you want to last forever, you know you never will. You know you never will. Ja, snyggt. Det är så, den här låten är så himla pappa för mig. Alltså, dels Denim Blue sjunger han om. Min pappa har alltid jeans på sig, blå jeans på sig. Jaha. Och jeansjacka. Och, så jag kan se min pappa sjunga med liksom, när jag tittar på det här, lyssnar på den här låten. Han gillar den också, eller? Han älskar den här låten. Ja. Ja, vi har suttit och hängt liksom i källaren där hemma och typ rökt cigaretter och druckit rödvin typ och lyssnat på den här låten. Ja. Och bara så här haft fett nice och bara, han pratar om sin pappa liksom, han sjunger om sin pappa och att han kommer inte vara här för evigt liksom, och Denim Blue Fading Up to the Sky och ja, jättefin låt. Ja, och också det här, jag gillar att han säger, oh, very young, what will you leave us this time? There'll never be a better chance to change your mind. Nej. Och precis det är ju, tycker jag, är ju, man ska passa på att ändra sig så mycket som man kan när man är ung. Prova olika saker och inte bestämma sig för så jävla mycket saker, liksom. Tror jag. Eller det kan man säkert ta med sig. Det är väl snarare ett ungt tänk. Ja, nämligen att man inte ska fastna i så mycket. Ja, att man bara fortsätter förnya sig själv, tror jag. Och inte vara rädd för, inte vara så jävla livrädd hela tiden. Nej. Liksom. Tack Cat Stevens, säger vi, för de orden. Ja, verkligen. Du, den sista rubriken, som jag sa, det var ju, lät ju väldigt tramsigt egentligen. Men jag säger det igen, bajsas, sa jag. Just men det var för att jag läste en intervju med dig när du precis hade kommit hem från Gotland för en inspelning av Så mycket bättre. Ja. Nu kan du säga den här finska meningen igen. Oh, har du med det att göra? Säg mullon kakka hette. Mullon kakka hette. Ja, jag är bajsnörd, det betyder det. Ja, var därför du, det är fett kul, klämde till med den där, alltså. Okej. Okay. Ja, du är, ja, nu sa du det i alla fall. Ja, det i alla fall. Men det, jag väntar ju på det. Man ser, humor handlar om timing, vet. Ja, så är det. Då hade du det. Ja, lite. Ja. Men du, det handlar egentligen om att bajs då. Nej, men det handlade om hur det var i huset där, ja, på Gotland den här veckan. Visst. Och då var det, du sa att det fanns ju inte så mycket egen tid, om man säger. Nej. Så. Eller hur? Nej, det fanns inte det. Och jag... Jag tror faktiskt på riktigt att jag räknade mina bajsgångar, alltså bajsningar, till 4 gånger då på 10 dagar. Och 3 av de gångerna så var det någon som ropade på mig eller knackade på min toalettdörr eller så här.
Miriam, nu behövs det, nu behöver du vara i sminket eller nu ska du synka. Så inte, nu är det synk. Inte ens då liksom. Nej, så det, men det var ju för ibland, det, ja, ja du vet. Ja, men du vet vad vi gör, vi tar och lyssnar lite på en av dina låtar och så bara glider vi lite nu fram till, vi, till jag släpper av dig, är det okej? Okay? Ja. Across your face, you're making up stories of your own little bits of white paper. Och vill ni höra ännu mer Miriam Bryant i bilen med Jesper, så ska ni lyssna på Så mycket bättre podden som ni hittar på poddplattformen Acast eller på tv4.se/nyhetsmorgon. Så gå in där och lyssna.